Mäter höjden av eller vad gör ja. Optisk avläsning. Jag var trång. Plånboken är i vägen så jag kommer inte ner. Skyll på det. Vi har sådana glada blickar att ta. Nej, skulle inte kunna ta och göra det. Det var ju synd om Niklas Jönsson, men för sportens skull, för spänningens skull, så kan man säga att vi behövde ha det här, för att nu är det alltså öppen strid om SM-tecknet. Det var också flera bilar här än vi har haft tidigare. Det här är en dyr klass, liksom också grupp A, som ni kommer att få se om ett tag. De här bilarna kostar nya runt 500 000 ungefär, hälften för motor och hälften för chassi. Motorerna blev dyra genom trimningen. Och fascina görs moderna material. Våran första av är Lennart Bolin. Det är Lennart Bolin som går snabbt ut. Det är Sigurd försöker att trycka upp skylten. Sida vid sida är de. Fortfarande Lennart och så kommer man ut då. Men Lennart är före Stig. Det är alltså de två Yokohama Racing-bilarna i teten. Stort nummer 4 Lennart Bolin. Stort nummer 1 är Stig Blomqvist. Och sen första kurvan här gick perfekt, det var snyggt och proppet, inga som helst bekymmer. Och så Emma i Casher-bilen är intressant att se, den enda märsan som är med, han ligger nu på sjunde plats. Den, med Emma har vi sen Hasse Simonsen följd av Nathan Klingren. Ja, då har jag dem tillbaks här och då ska vi se, Peggen blir attackerad och vi... Ja, han kommer tillbaka där. Det är hårt tajt in i kurvan efter flygrakan och det skiftar ett par gånger. Vi ska se om det skiftar någonting inte ligga ut därifrån igen. Det är jättefajt om tredjeplatsen. Men de två är ju på hållna bilarna och sen kommer det. Sida vid sida ligger mot Peggen på nytt och sen Roslöf på nytt där. Här förbi, uppe på en fjärde plats då är Per Roslöf och sen slippar Peggen på efterkälken där. Hänger Per Roslöf i ryggen hela tiden, uppe i bakluckan nästan och försöker hitta möjlighet att slippa förbi. Det är ju Peggen som leder SM:et. Så här. Lite fortare än Boströms M3C. Ja, och då har Christer Simonsson skaffat lucka på de där två. Vilken härlig race! Vad tycker ni publiken? Tycker ni det så visa det när de kommer här. Kepsa, hatta och program och långvall eller vad det är ni har nu. Vifta, heja på dem så gasar de lite till. Fem var på att köra. Och de tar ju på Nathan Lindgren måste vi också hålla öga på Nathan som hade lite bekymmer på tidsträningen igår vid regnet med en stopplockspackning bland annat som sprack och rök härliga utav bilen från henne men det har de fixat till.
Peggen på tredje alltså och Per Boström, han får väl komma ner till Vadexa i Malmö så ska jag sälja honom en ny. Vad ska vi säga, Stig Blomqvist, är han uppe och attackerar Lennart där nere eller Thomas? Ja, men ingen allvarlig attack nu. Jag tror att Blomqvist lägger, eller så är det Peggen som har fått bra fart på sin BMW. Han är uppe, Christer Simonsen på tredje platsen så. Ja, det är fortfarande lucka här. Vi ska se de två röd-svarta Yokohama Ford-serierna. Ford Sierra RS är det här ju. Med en sagolik massa hästkrafter som Stig Blomqvist berättade för oss innan. Hasse Simonsson är uppe i ryggen på Emma. Föran med den bilen, jag har startnummer 9 under titeln. Bosse Emma som sitter alltså i den Mercedes som finns med här. Startnummer 31, anmäld av Malmö Motorsport. En Mercedes Event 2. Evolution. Mässorna som har ju tillsammans med BMW-arna i de stora märkena i Tyskland och har visat mycket härlig och bra körning. Häggen ute på en annan plats, vidare sidan, Lennart Bolin försöker få in den. Ska vi se ut och kurva 0. Där har han in Lennart Bolin och är före Peggen. Emma uppe i ryggen på Bolin. Tryckte sig upp på en tredje plats före Peggen. Snyggt kört utav Bosse Emma där. Det var härlig fighting. Och sen kommer Christer Simonsson upp jämsides ett tag med Peggen men för ge sig igen. Emma uppe på en tredje plats alltså med mässan Stig Blomqvist. Och Lennart Bolin i Porsche-järnorna. Då kommer bilarna sticka och ja, Emma försöker igen. En Volvo 240. En som jag saknar är Hasse Simonsen. Jag vet inte om ni ser honom eller han fick inte rätt på sin bil inför detta hitet. Nej, jag upptäckte honom inte här i starten och tydligen så var han inte med. Jo, visst är Hasse med där. Han är med, han ligger på C4 gången. Han får lite reklam på den där bilen som man ser den. Den är för ljus nu. Men visst är han med. På en åttonde plats ligger han 110 meter efter Nettan Lindgren. Och Bosse Emma då nere på en sjätte. Och i de där två serierna, Yokohama-serierna nu, så är det bara Peggen som hakar på. Men vi ska se om... Ja, jag har dem... Förlåt. Jag har de här slutet på flygrakan. Och Bolin då uppe i aktorkastellet på Stig Blomqvist. Vi ska se om de delar broderligt på segrarna idag, de här två teampolarna. Stig Blomqvist är en även om det är lite lucka just nu. Nästan Lindgren kvar på en sjunde, Hasse Simonsen på en åttonde. På en nionde plats har vi Bille Berggren på en... De krymper in på varandra, ingen som drar ifrån den andra. Bra preppade bilar från Ford. Ja, det är så att Lennart Bolin också och Stig Blomqvist börjar bli lite gamla så de är lite halvsmått stelbenta. Så de har fastnat med benet nere i botten där på pedalen. Så frågar man sig när de sitter där i bilen. Jag hoppas ingen i teamet talar om det för dem i efterhand. Här kommer de i varje fall.
Hasse Simonsson på en åttonde. Sedan har vi de här tre motorbilarna. Där har det inträffat att Bengt Tenander på det här varvet har passerat Stefan Pettersson. Och lyckligt på lite grann Bengt Tenander som var mest av motorbilarna i det. För det får väl Blomqvist vinna och Lennart till tvåa. Rättvist ska det vara. Nej, jag tror inte det. Det som avgör det här, om det nu blir så här i mål, det var helt enkelt det att Lennart han strulade till det lite grann för sig med starten. På så sätt att han helt enkelt, jag tror, missade lite grann en växel. Och då passade det ju Blomqvist då att utan en 500. Jag har fått ett meddelande här att det är många som har gått och frågat nere i depåområdet. Det är så att det är fritt yr i skallen ner genom den här spiraltrappan för att göra segerintervjuer. Ja, den är rätt rolig att springa upp och ner från den här trappan. Ja, det enda stället som det är tätt på, det är alltså mellan teampolarna Blomqvist och Bolin, de två bena. Dessutom på scen, Christer har ytterligare plockat in några meter. Så kan sätta till en liten attack på Boström nu de sista ett och ett halvt varvet som är kvar. Sen bakom Emma så ligger Nettan Lindgren och Hasse Simonsen rätt så säkra på sina åttonde respektive nionde plats. Ja, nu ser jag Boström och Emma här på slutet på flygraka med mitt vänster öga. Det högra har satt i nacken, där tittar jag på de två lokala fjärderna. Från Emma på Per Boström. Vi ska följa de där två bossarna samtidigt som vi kommer att ha 12,2 meter sitter det mellan dem precis här vid nålelinjen och det krymper. Nu har Emma riktigt, riktigt sug på Per Boström. Kommer ut på den här lilla rakan under Gångbrunnen. Vänster svängen för Per Boström och sen Emma då ställer upp lite bussen. En liten ful träning Emma gjorde där, men jag tror inte det ska vara någonting fel enligt reglementet. Men det var en liten halvtaskig träning han fick till här i kurvan innan man går ut på rakan ut med depån. Men i alla fall Emma är förbi Boström nu när de går ut för sista gången på flygrakan. Ja, tack för det Thomas. Det är inte värt att ha för mycket kommentarer för jag har hela tornet för ute domare här uppe. Vi får väl se vad som händer efterhand. Torsten Norge och Torsten Lennart och Peggen. Den är jätteduktiga på det här. Magneten, bilen framme och vi ska då ta och plocka fram de här fyra personer som det gäller. Vi har inte så där mycket tid. Det blir lite grattis först här ifrån tävlingsledaren. Och vi ska göra om den här prisceremonin två gånger. Så det är väl lika bra vi kör igång. I första racet så vinner där borta Lennart. Överst ska du stå.
Så ja, handen i luften och så kommer kranskullan med kransen. Med kramen. Ja, flaskan först. Och sen, ja, sätt fram trynet då. Det var ju det Lennart ville. Han ville ha puss. Och så glasen. Och så applåder till Lennart. På andra platsen stiger Blomqvist. Samma härliga team. Från Niefälla. Också en Ford Sierra SRS. Yokohama Racing. Black is beauty, var det någon som sa. Är den blå eller är den svarta? Det är svårt att se här i solskenet. Så var det grönsaker och glaspokal till Stig. Och han tar för sig rejält där. Härligt. På tredje plats i det första reset, Christer Simonsen i Göteborg. Också i Ford Sierra 500. Team CMS Sweden anmäler. Han hade hjälpchaufför med sig också, ser jag. Och då ger vi de där tre en rungande applåd medan Lennart skakar buteljen. Han vågar inte spruta på kompisarna för han vet att han kan få igenom en liten stund. Så ska vi ta och kanske låta fotograferna få sina bilder här bara. Och be herrarna stiga ner för de ska ju upp igen här. Upp på toppen den här gången. Så krans. Ja, en kram till ska han ha. Det är slit. Och så blir det på markflaskan och skålen. På andra plats i den andra deltävlingen kommer då Lennart Bolin. Som tar för sig en puss till. Mera pussar, säger Lennart. Och jag får en applåd han till också. Och på tredje plats i det andra hitet, Peggen Andersson med sin BMW M3 från Ullared i hand. Och anmälan i BMW Dealer Team Sweden. Så, där satt den kramen också. Och det ger vi om en härlig applåd medan Stig han tvättar över Lennart och Peggen här med Pomacke-flaskan. Tack ska ni ha, grabbar. Härligt styrt. Och så använder man prispokalerna till att ersätta vätskeförlust. Vi har ungefär 10 minuter till start. Och vi ska se om vi kan få ner Stig och Lennart här för en liten snabb intervju. Min trådlösa har jag bekymmer med där i hörnan. Ja, det var jättekul att få komma med ett tag nu. För att det har jävlat lite. Jag väntar på det faktiskt. Men det var inga som problem idag med bilarna? Nej, det var ingenting. Det var bara raka. Det var lite skamlig start i andra här. Va? Men annars så funkar det väl. Ja, vad hände? Missade du lite växel eller? Nej, jag har en koppling som inte är riktigt 100. Va? Vi ska byta den nu. Vi fick inte tag i den rätta sorten. Så till nästa dag så får de passa sig noga. Va? Det är inte så att ni hade gjort upp det här att ni skulle ta varsitt idag? Nej då, vi gör inte upp frågorna när det är gasen i botten så gäller bara. Jag ser det på Stigs blick här också, tack Lennart. Ja Stig, vi pratade ju vid du och jag innan och bandade ett litet inslag som vi har sänt här. Och du lovade då att vara med, du hade den minen, den blicken. Och det gick ju vägen idag, 20-35 SM-poäng, grattis till dem. Ja, det är alltid något då. Det är det första man har fått i år så man behöver ju ha lite grann. Ja, du fick alltså bryta i den första SM-tävlingen och sen var du åkt i rally i den andra. Ja, jag var ju nere i Grekland då, så var lite onödigt att åka hem. Du har ett ganska tufft program att kasta dig mellan många olika tävlingsformer. Är det så enkelt att bryta? För det här såg ju enkelt ut när du styr idag. Ja, men det här är väl lika enkelt. Det är väl inget som är, men okej, om man har två lite grann. Men det här är ju banan runt med staket som man hittar i alla fall. Det är fullt det, Stig. Ja, det är bara att ha en applåd för Stig Blomqvist till Lennart Bolin. Yokohama Racing Sweden. Tack ska ni ha, gubbar. Ja, då ska vi börja och koppla på formelansiktet här. Och då tycker jag att mina tekniker där uppe tar och släpper loss en
Vi är ju med Tommy Jager, va? Summera de bra dåliga grejerna och sen... Men... Stationen. Sen så har vi ju då ex-hjälpgummar givetvis som är specialister på sitt sätt som kommer till och från. En intressant grej jag kan berätta om som man kanske inte tänker så ofta på. Vi har kört nu 7 tävlingar på 7 helger. Grattis då! Ja. Grannar nu äter allt skit, va? Ja. Jag tror inte det är någon som är direkt av i. För det var kalkylerat, eller hur? Ja. Det var liksom... Kalkylerna har ju inte stämt hela vägen. Hörru, det finns jobbet. Inte riktigt jobbet.